Tidigare så hörde vi artistduon Ljung spela lysande pop, om ni frågar mig. Det är bland annat bröderna då Henrik och Tom Ljungqvist. Nu är de ordentligt hypade. Vi ska ta och lyssna på hur det lät för en liten stund sen. Sen ska jag bege mig till soffan. Ja, det är lite snyggt det där. Måste ju vara nöjda med. Ja, jo, absolut. Men det är vi. Ja, kände du det när klev upp den där satt? Det var en lättnad. Ja. Ja. Sen väntade vi in sms på att höra att det var bra. Den där klassiska bekräftelsen. Ja. Gick det bra? Fick ni det då? Vi fick ju en väldigt trevlig liten applåd där också. Ja. Jag har längtat efter att få det. Ja, vad skönt. Ja, ja, men det är vi måna om. Och ni fick smsen också, hoppas jag. Ja. Ja, Henrik och Tom Ljungqvist, kul att se er. Ljung heter ni. Wasteland heter låten. Vad handlar den om? Den handlar väl i stort om ensamhet, fast med hopp ändå. Eller vi ville skriva en låt som var lite så här, det kan handla om att man är ensam på jorden och letar efter liv, men det kan också vara att man är ensam efter en breakup och letar efter kärlek. Exakt. Typ. Så får man ju tolka den hur man vill. Hur man vill, ja, precis. Ja. Men, nej, men det, jag gillar låtar som när det finns ett, nej, men att när det är en catchy låt och sen så kan det vara väldigt allvarlig botten i texten på något sätt. Att, att den typen av saker kan mötas på något sätt. Bra. Men alltså, hur är det att jobba ihop som bröder då? Det är bra, man kan vara ärlig. Ja. Ja. Är ni det då? Ja, men det är vi. Det tror jag. Vi behöver inte fjäska för varandra. Men man kan ju varandra utan och innan. Ja. Och egentligen är det, eller min känsla är att det känns liksom inte ens som att vi jobbar ihop egentligen. För vi har alltid liksom lekt och liksom varit kreativa ihop och skapat grejer. Så att det känns som att vi mer leker. Ja. Eller har skoj. Liksom. Du har ju varit kreativ i hur man ska tortera mig också. Sådana där saker. Det, så att det finns i liksom... Men det blir så inga Liam och Noel Gallagher-slagsmål i studion då, eller? Nej, vi får se. Inte än. Nej. Vi får se. Det kanske blir när liksom, vi behöver skapa någon sån här PR-kuppel. Ja, men då ska man se till att kavla upp ärmarna. Ja. Men hur... Åh, titta, den här bilden var ju nice. Ja. Ja, gulliga. Men alltså, har ni alltid hängt ihop även innan ni startade det här projektet? Har ni gillat att vara med varandra? Ja, verkligen. Tom har ju alltid velat vara med. Mig. Fick han det då? Ja, och då fick han liksom motstå en del test, kan man exakt säga. Exakt. Ja. Ja, men det är ju vanligt. Men jag är ju 4 år yngre, så att jag har ju varit alltså, väldigt mycket mindre i kroppen. Ja. Där är vi ungefär lika stora. Mm. Ja. Men då får man ju ta lite. De den där bilden också. Ja. Jag tycker man når, så är det med mig och min bror, man når en, alltså när man känner, alltså när man är yngre så kan det vara, men nu skiljer det rätt mycket. Men sen så helt plötsligt känns det som att man är lika gamla helt plötsligt. Exakt. Ja, fin bild också. Ja, fantastiskt bildspel. Ja, verkligen. Ska vi köra om det? Men, finns det någon konkurrens mellan er då? Nej, men det är ju om... Det är en bra konkurrens. Alltså det är lite Borg-McEnroy i så fall. Mm. Vi triggar upp varandra. Ja. För man vill ju alltid leverera inför och visa att man är lite bättre än brorsan. Det är liksom, och det har ju typ alltid funnits där också. Ja. Så att Tom har alltid varit hack i hälen. Liksom och, och så att jag har hela tiden fått jobba för att ligga före och Tom har hela tiden fått jobba för att komma ikapp. Och sen så. Alltså jag tror att det är en bra... Klassisk... ja, men det låter ju väldigt hälsosamt, tycker jag också. Alltså, men, det vet jag inte. Ja, men det tror jag nog det kan vara. I alla fall vad det gäller att skriva bara låta. Då är det nog hälsosamt. Sen så kanske det inte är så hälsosamt här uppe. Men för det ni gör tror jag det är hälsosamt, om man säger så. Men alltså, hur hanterar ni nu den här hypen, som man kallar det? Liksom, att helt plötsligt folk är intresserade och har åsikter och tycker till och vill höra mer och sådär. Det är ju väldigt, väldigt roligt. Och när någon skriver något taskigt så gråter vi ihop. Ja. Och när någon skriver något snällt så... Det är sjukt egentligen hur liksom en liksom otrevlig kommentar kan få alla de här 100 trevliga kommentarerna att försvinna. Ja. Men någonstans, jag tror att vi ändå kan ta det. Men det är sjukt kul, för vi snackade ju väldigt länge om att göra det här projektet. Ja. Och sen blev det äntligen av. Och det är jäkligt skönt när man liksom har snackat mycket och sen väl tar tag i det och gör det. Vad händer nu då? Vi planerar EP-släpp lite senare i höst.
Mm. Och sen ska vi väl försöka ta över världen på något sätt. På allra ödmjukaste sätt. Exakt. Ja. Good luck, säger jag. Det kommer säkert jättebra. Kul att ni hängde här med oss idag. Bra, tack för att du kom. Ja, och ha en fortsatt härlig dag. Detsamma. Detsamma.